Hallå, mitt namn är Ann Westin och jag är komiker. Jo, man får ändå säga komiker, jag håller på så himla länge nu alltså. Ja, jag var undersköterska i 20 år och nu har jag varit komiker i 20 år. Ja, man kan säga att jag tyckte att det var roligare att få människor att skratta och byta blöjor på dem. Ja, under alla mina år så har jag stött på väldigt mycket män. Ja, och det är Schyffert och det är Brontén och allt vad fan de heter. Ja, man får helt enkelt lägga sig bara platt som kvinna. Ja, eller jag kan inte ens lägga mig platt. Nej, skulle jag lägga mig platt på vägen, ja då hade folk trott att jag var en vägbula. Så att, nej, alltså det går inte. Nej, nu är det väldigt låg nivå på det här sommarpratet. Alltså det har man ju fattat. Ja, och nu viftar producenten här också. Ja, han får hålla käften, han är man så han har ingenting att säga till om. Ja, men okej, nu kör vi här.